Nu är måndag, det är en ny vecka. Jag tänkte jag skulle komma och hämta. Jag ämnar fira 2 år den här veckan på onsdag. Så det ska vi fira. Gå ut och käka istället, så man behöver inte handla så mycket. Jag ska bara köpa mat för idag och morgon tisdag. För sen torsdag, fredag och lördag, söndag är jag hemma själv. Så jag fixar egen check. Nu är midsommar. Vi ska fira i Göteborg. Och jag tar 4 här i Halmstad istället. Jag är excited i alla fall. Ny vecka. Massa nya vloggmöjligheter. Får se vad som händer. Framme. Ja, jag får inte gå hem, så att jag sitter och väntar på bussen nu istället. Bättre att ta bussen hem, även om det inte är så jättelångt. Jag har planer den här veckan. Onsdag firar jag ämnet 2 år, så vi ska ut och käka och sånt där. Så jag behöver inte annan mat då. Vi tar och käkar på restaurang istället. Fredag sen kom bussarna redan med. Nej, kan jag inte göra. Nej, kan inte göra bussen. På fredag så är det midsommar också. Då åker jag ämnet till Göteborg. Nu kommer nog bussen i alla fall, så jag ska ta den. Falska lär, det var till min buss. Det är så jävla varmt också, jag tar med tröjan. Eller varmt, det blåser kallt, men det är varmt ändå. Vad snackar jag om? Midsommar. På fredag. Jag är inte så jättebra på att filma när jag är på så här festligheter. Men jag ska öva på det, bli bättre på det, så... Jag ska filma då, men jag kan inte lova någonting. Men vi får se hur det blir. Hej, hej! Klockan är 7 på morgonen nu. Och varför jag vaknade så här tidigt under den här dagen? Det är typ så här, fan, har väl ingen anledning att vara vaken så här tidigt, för om jag nu ska typ så här jobba eller någonting på ett skitställe. Nej, men det är för att jag måste tvätta. Tvätt, ni. Man måste ju ha kläder, speciellt nu när det är nyårsafton. Eller vadå nyårsafton? Vad fan snackar du om? Midsommar menar jag på fredag. Måste man ju ha fina kläder på sig. Då får man tvätta. Så att det har jag gjort. Det ska ta en timme det här, så om en timme ska jag tillbaka hit igen. Så, man måste ha ett lås hit, så att det är ingen som kan komma in. Jag ska i alla fall upp och lägga mig igen. Sova den timmen. Men tvätt är kul. Det tycker jag allt att det är. Jo då. Satte. Ja. Alltså jag blir fett galen typ. Jag sitter och redigerar vloggen som ska, den här, min allra första vlogg som jag ska släppa på kanalen, som jag filmade hela förra veckan. Men det är ju liksom något problem med Adobe Premiere. Alltså allting funkar helt perfekt. När man kollar på videon så är ljud och video synkat perfekt. Men sen när man liksom placerar in den här i, vad heter det, i Adobe och har kommit en bit, så blir ljudet och bild helt osynkat helt plötsligt. Jag fattar inte varför. Och det är precis det felet jag haft när jag ska använda webcam till mina gameplays, spel och sånt. Det är exakt samma sak, så jag googlade. Hitta en video där det står att man skulle ändra filtyp till move istället, men det hjälpte inte, jag tror att det blev ännu värre. Så då tog jag det fanns en video under där. Där man skulle ladda in någon handbrake, så jag hoppas att det funkar. Jag ska testa det. Och funkar det i den här videon så är det skitbra, för att då har jag även den hjälpen. Jag ska ha webcamsen till mina gameplays. Så det är skitbra. Och något annat som jag stör mig på också är att jag skakar så in i helvetes mycket i de här filmerna. Så nu skakar jag inte ett skit, men jag får en jävligt träningsvärk här i armen. Jag fattar inte hur alla bloggar står ut. Går runt och håller upp handen och sånt där. Snackar man inte om att ha värsta runkmuskeln här efteråt. Men vi får se hur det här blir. Jag ska försöka att inte skaka lika mycket. Jag tror man kan fixa i YouTube också som någon så här hjälp att ta bort så här skakan. Jag hoppas att det blir bra i alla fall. Vi får se. Det återstår att se. Okej, så nu håller jag på att köra igenom den här handbrake-skiten här. Får väl se hur det funkar. Men ett problem bara.
Bilden blev ju upp och ner för fan. Skit. Men det är lugnt. Jag fixar det. Det är bara typ. Hur fan gör man nu då? Gå in här. Jag tror jag måste trycka där. Nej, inte där. Man kan rotera den här. Så. Ja, den får vara så. Så kör vi. Skitbra. Yeah. Yeah. Hey. Hey. Hey, fly. Vad gör du, fly? Vad tog du vägen? Och så var det seriöst en som hade köpt med sig McDonald's på vägen också. Uh-huh. Jag bara, really? Vad gör du? Sluta. Jag fick 10 000. Har du det? Ja, jag ska ha en frågestund som jag ska lägga ut på din kanal. Ja. Det är något som har undrat ifall jag tycker att det är pinsamt att prata om mens. Jag hade ju tyckt att det var pinsamt att prata om mens. Jag hade inte velat att hon ställde den frågan ändå. Puddan! Puddy! Brukar du kolla på YouTube-videos som du är med i? Ja, det är klart man gör det. Bam, bam, bam. Det här gör mig lycklig. Vadå? Och spara med den här penslar så här. Med den här penslar? Mm. Sminka. Ja, men känn. Nej, jag fick jag. Blir du också lycklig nu? Ja, nu blir jag lycklig. Lycklig i livet. Mm. I förra vloggen så sa jag att jag skulle visa upp vad jag köpt till dig. Ett tvåårspresent. Jaha. Vi firar 2 år idag. Det gör vi. Och så ska jag visa vad du köpte till mig. 2 eländiga. Ja. Mm. Men det jag köpte var ju, har du på den nu? Ja, det har jag. Det här halsbandet köpte jag. Mm. Och så står det ju, jag vet inte om man ser det, men det står kinna. Så. Men du måste ju visa att det är... Ja. Sen när man vänder på den så står det Emily. Så du kollar. Mm. Nu är jag arg på dig. Så ja. Då har jag Emily. Och sen tycker jag om dig. Då har jag Kim. Ja. Och så ska jag visa vad du köpte till mig. Det här köpte Emily till mig. Det är parfym. Boss. Hugo Boss. Jag har talat som Hugo Boss. Jo, det har jag gjort. Tror du inte att jag hade gjort det? Men du pratar om det som att du bara... Ja, men det är ju ingenting som jag typ hade köpt själv eller så. Jag hade köpt det jag hittade på Maxi. Du kan ju inte typ stå när grabbarna pratar om vad de har för parfym. För det är samtalet, men kan väl ändå dyka upp? Det har aldrig dykt upp. Jo, men typ Daniel berättade ju när han fick en parfym i julklapp. Ja, och så kanske någon så här, ja men vad gott det luktar. Ja. Så kan du bara, så alla bara, ja jag har den här och den här. Och du bara, jag har Axe. Ja. Då hade det väl ändå, kan du också säga att du har en riktig parfym. Ja. Plus att du luktar som en riktig parfym. Ja. Men sen ska vi ut och äta i alla fall. Mm. Det är därför du sminkar dig. Ja. Och så ska vi gå på bio också. Det här är min lycka i livet. Ja. Fint. Du blir jättesnygg. Hej. Hej. Har du bestämt dig vad du ska köpa? Nej. Inte? Jag har precis öppnat. Ja. Så jävla stort ställe här alltså. Ja, enormt. Skitsjukt. Jag tror att man tar med familjen någon gång. Ja. Och så, menyn ser ut så här nu. Där ska jag ha en hamburgare. Wild West Classic. Och det värsta utsikten är över Äventyrslandet. Hette det. Nice. Fan, checka maten alltså. Skriven. Ja, jag sa det. Smärkt. Kolla in stället, va? Det är det sjukaste. Ja. Testa den då, Emily. Gå till väg, testa då. Hallå. Fan, kom all regn ifrån. Nu ska vi nu kunna ta oss till bussen. Sommaren är kort. Det är bara till värme, för jag fryser. Ja. Det gör det. Ja, det var fan kallt nu. Ingen sol. Det regnar. Kallt är det. Jag ska snart på bio. Ha? Jag ska snart på bio. Mm. Det är kul.
Så kan du inte göra. Jag visste. Hej! Okej, så det är torsdag nu. Jag är hemma själv nu. Lagar mat här också. Jag vet inte ens om man såg någonting. Jag är så jävla bra på att sikta. Kameran sitter och ser helt jävla falskt. Man får ut ett vinkla när den jävla kameran är helt åt helvete. I alla fall jag gör hamburgare. Emily åkte till Göteborg nu. Hon tog med sig hundarna, båda hundarna. Det var först tänkt att att bara Sky skulle åka med Emily till Göteborg och Puddy, alltså Bonnie, skulle vara hemma själv med mig här. Men det blev inte så. Jag blev utan hundar. Utan båda två hundarna. Så jag är helt själv här hemma. Jag ska se om jag kan lägga på hamburgarna. Så då. Får se om ni hör mig någonting nu när jag sticker på hamburgarna. Ska bli gott! Vad sa jag? Jag är ensam själv hemma. Ämnen ska fira midsommar i Göteborg. Så blir jag här själv i Halmstad och fira midsommar. Men det ska väl gå bra det också. Hoppas jag. Alltså jag känner typ nog så här lite efter att jag kanske hade velat följa med till Göteborg ändå och fira där med Emily. Men jag blir med mina kompisar här i Halmstad istället. Det kan säkert bli kul också, men jag känner ändå att jag kanske hade velat följa med till Emily i Göteborg. Men ja, vi får se. Jag ska försöka att filma lite imorgon också på midsommar. Jag tror inte, alltså jag säger att jag ska filma, men det blir aldrig bra ändå. Jag är så dålig på att filma. Jag suger på att filma. Ja. Jag ska fortsätta steka mina hamburgare här i alla fall. Och så syns vi väl imorgon förhoppningsvis. Så det är fredag då. Midsommar. Då är det om jag firar midsommar. Och jag känner mig typ fett stressad. Alltså. Jag skulle börja fira midsommar vid 7 typ. Det är ju inga problem så. En kompis kom hit vid 7 och så väntar mig in och drar in mot stan vid 8 till några andra kompisar. Och sen vet jag inte vad som hände. Men nu har jag helt plötsligt blivit bjuden på midsommarmiddag någonstans. Jag vet inte vart. Klockan 6. Klockan är 2 nu. Och jag har liksom, jag håller på att spara med den här vloggen, inte denna vloggen utan förra veckans vlogg som redan finns uppe på YouTube när ni ser detta. Det ska liksom upp imorgon lördag, inte imorgon när ni tittar nu utan nu när jag filmar det här midsommar, dagen efter midsommar ska denna vloggen upp. Dessutom har jag outfit-video med Emily som ska upp på min spelkanal också på lördagen. Och jag har inte ens redigerat klart den än. Och det brukar typ ta så här 2 timmar att redigera. Och det här går så jävla sakta alltså. Jag har nog väntat i en halvtimme i alla fall. Jag vet inte, alltså det känns som att jag inte kommer hinna. Men jag tror jag kommer hinna. Jag måste liksom duscha och göra ordning med allt sånt också. Och göra tidsuppladdningen som det ska upp klockan 7. Och jag går inte upp klockan 7 och laddar upp. Utan jag kör såna tidsuppladdning då. Jag tror jag kommer hinna. Men bara den här tidsuppladdningen brukar ta typ så här 1 timme. Eller 2 till och med. Men jag ska se om man kanske kan köra 2 uppladdningar på samma gång. Hoppas det i alla fall. Stress! Sjukt! Jag tror att jag ligger perfekt i tidsschemat här nu. Jag har redigerat allting. Jag håller på att ladda upp vloggen. Och sen ska outfiten laddas upp på min spelkanal också. Så det blir bra det här. Jag ska fixa något litet käk sen. Jag måste känna att jag alltså det ska bjudas på oxfilé och jag gillar inte kött. Kött. Så jag ska göra något litet att äta. Sen måste jag typ duscha. Jag ska passa på att duscha och sånt nu medan det här laddas upp. Den här blir faktiskt färdig precis. Sparandet av redigeringen. Så det kan jag sluta. Så det blir bra det här, det blir bra. Så jag bara låter det vara här. Och så ska jag ta duscha lite och göra mig i ordning och allt sånt där. Innan jag fixar upp nästa klipp på YouTube.
Och sen är badrum iväg. Jävlar, det är så tyst här, så att jag är inne när inte Emily är här. Hallå! Jag hörde säkert grannarna när jag ropade. Och bara, fan vad det är, hallå. Men ropa på mig. Jag är fett stressad här nu, men nu har jag gjort i ordning mig i alla fall. Och nu ska jag packa ner det vi ska ha med. Så jag ska ha med mig plastmuggar, men inte allihopa. Vi ska kanske vara på en utegård, så att jag tänkte att jag köper plastmuggar jag ska ha med mig. Jag ska ha med mig juice också, för det är den där jag ska dricka på midsommar. Fy fan. Som tur var så är bussen försenad nu, så att jag hann med bussen i alla fall. Jävla full jag är alltså! Så nu var det dagen efter midsommar. Jag vet inte vad den här dagen kallas, typ midsommardagen. Usch, jag är så jävla trött. Man mår ju som man mår efter en midsommarafton. Idag ska jag bara ta det lugnt, chilla och kolla på film hela dagen faktiskt. För idag ska jag inte göra ett skit. Men jag hade kul igår i alla fall. Det var jätteroligt. Jag filmade inte alls mycket. Jag kände att det var så mycket fulla människor där. Och jag ville liksom inte filma alla fulla människor och sånt. Jag var inte full. Jag drack ju bara juice. Det är därför jag mår som jag mår nu. Jag har en stämpel här på Airman. Jag vinner på Moon. Ex on the Beach-deltagarna Adde och Anna-Lisa var ju där igår också. Vi gick fram i höllet för det bara, ja men! Jag ska slå på en film nu i alla fall. Titta på någonting. Random ljud! Vad ska man göra? Titta på film! Ja! Är man bakis? Ja! Är man bakis? Bakis! Kan inte ni typ så här prenumerera på mig? Gilla klippet också. Gör det! Gilla klippet! Gilla klippet nu! Gör det nu! Det var någon som kommenterade att man skulle titta in i linsen. Vad heter det? Kamerasaken. Jag skulle titta här. Men jag är så dålig på det. Jag är bättre att typ så här titta upp istället. Prata med. Nej, jag vet inte. Sista vloggdagen. Sen ska jag redigera ihop allt det här. Och just så ska jag titta in i linsen, kameraskiten, grejen där. Jag lär mig aldrig. Jag tittar. Fy fan, jag skulle typ så här stänga fönstret här igår. Så åker jag riva ner den. Och nej. Typ, Emily älskar ju dem. Så jag måste typ så här limma ihop den på något sätt. Jag vet inte ens om du går limma ihop den. Eller så får jag köpa en ny. Jag vet inte. Ja. Jag ska dra och köpa en pizza för jag har ingenting att laga mat. Emily kom hem idag. Men hon kom hem sent. Så det får bli en pizza. Men vi ses i nästa vlogg. Nästa lördag. Blir det. Glöm inte att prenumerera om du inte redan gör det. Gilla klippet. Kommentera. Okej. Hej då.